Ja, förra SSK-backen Tim Hed var tillbaka i Axa Sportcenter, men det blev inte så kul för dig. Fansen buade åt dig och ni förlorade. Hur känns det nu? Ja, nej, det känns väl inte jättebra. Vi kom ju hit för att ta 3 poäng och kommer hem med 0, så det var väl inte det vi hade räknat med. Matchen för din del, eller för Västerås del, vad säger du? Första perioden tycker jag väl nästan vi har lite mer, där vi har många powerplay där som vi kan sätta dit, tycker jag. Sen i andra tycker jag de tar över och har i princip nästan allting i andra, och vi har tur att vi får ett powerplay där på slut och lyckas kvittera. Så vi har ett bra utgångsläge inför sista perioden, men de får ett slumpartat tredje mål där, tar på forwardens klubb och ändrar riktning där. Så, sen tycker jag väl de fortsätter trumma på där, och sen på slutet tycker jag väl ändå att vi har några bra kvitteringschanser. Så ett lika hade väl inte varit helt oförtjänt kanske. Vi var ju komma tillbaka till Södertälje då. Som sagt, fansen buar åt dig. Du hörde det förstås, hur känns det? Ja, jo, men det var väl inte lika illa som det var när vi var här med Malmö. Så då var det väl ännu jobbigare när, för då var det första gången också. Nu har jag vant mig lite grann och kan ta bort det på ett annat sätt än jag kunde göra tidigare. Så. Nej, men det är kul att vara tillbaka här. Det är ju hemmastad och moderklubb och allting, så det är alltid kul att komma tillbaka hit. Mm. Ska vi inte bort det för en eventuell återkomst i framtiden? Nej, absolut inte. Det gör det inte. Hur har säsongen varit för dig? Började i Växjö och nu är du i Västerås. Hur har turerna gått? Ja, som sagt, jag började i Växjö där och gick väl inte riktigt som jag hade tänkt mig. Presterade inte tillräckligt bra och behövde hitta någon annanstans för att få speltid. Då hörde vi Västerås av sig och såg väl det som en bra chans att ta nya tag där och försöka få lite självförtroende så där, och trivs bra där från första dagen och kom in med feeling och allting. Sen har jag väl inte producerat så mycket som jag tycker att jag kan och ska göra. Men nu på slutet tycker jag att jag har steppat upp och ja, överlag så är det väl en okej säsong. Jag såg Jonas Engström gick och snackade lite mer här efteråt. Tror jag, vad sa han för något? När då tänkte du? Ja, nu efter matchen. Ja, nej, jag snackade faktiskt inte med han. Jag snackade lite med han innan. Men vi är bra polare sen lång tid tillbaka och ja, det är alltid kul att spela mot dem. Kom ihåg en bejublad debut mot Linköping här i elitserien också som ni gjorde tillsammans. Kommer du ihåg det själv? Jo, det kommer jag ihåg. Det var första matchen för båda där och vi låg väl under ganska stort, så både jag och Jonas fick chansen där och ja, på den vägen är det. Och nu spelar vi här mot varandra istället, så det är kul det också. Hur ser du nu på fortsättningen då för dig och Västerås? Ja, nej, vi måste ju ta 3 poäng nu på lördag mot på Leksand för att hänga med där uppe i toppen. Så allt fokus ligger på det nu och vi kommer ju allt för att ta 3 poäng upp.